Här sitter vi i skolsalen. Gullan var jättesnabb. Det var roligt att tåla. Det var jätteroligt att fånga insekter. Här samlar vi löv för att hitta insekter. Sedan var det dags att åka hem till skolan igen. Åh, vi vill vara kvar! Men vi får komma tillbaka igen till Ire. Tack för idag!